Välkomna tillbaka. Det tog lite en stund för gästen har precis som man ska nu för tiden alltid göra. Hålla på att ta massa sociala mediekort. Men det känns vansinnigt roligt att vi har den här gästen här. Det är Henrik Spektelius, expert på kroppsspråk. Varmt välkommen. God morgon. Tack så jättemycket. Vi ska nu prata om hur man ljuger och inte blir avslöjad. Eller kanske tvärtom. Hur man skulle kunna se att någon ljuger. Ja, absolut. Det går ju lite hand i hand där. Ja. Så att jag vet inte vad som är bäst. Det roliga var att uppdraget jag fick var just det här. Hur ljuger man bra? Ja. Och jag tror ju egentligen att när folk säger, kan inte du lära mig hur man ser att någon ljuger, så är det kanske det där andra man vill kunna egentligen. Att inte bli avslöjad. Eller hur? Ja. Men det står här så att vi ljuger i genomsnitt 1-2 gånger per dag. Ja. Är det lite eller mycket? Alltså grejen är att det beror på hur vi definierar lögn. Mm. Därför att det finns ju ganska många lögner som är liksom socialt accepterbara. Mm. Vita lögner. Jag har hört att den vanligaste lögnen i Stockholmsområdet i alla fall är att man ljuger om vilken tunnelbanestation man är på. Ja, men jag är snart där! Ja. Jag är i Gamla stan. Ding, ding, jag tror du ska säga att man ljuger mest om vilken tunnelbanestation man bor närmast. Jaha, ja. Den heta bostadsmarknaden. Ja. Okej, vad liksom går gränsen för dig mellan vit lögn och svart lögn? Ja, men grejen är att som sagt, en vit lögn, det är de här som är socialt accepterbara, som vi förväntar oss nästan att folk kommer. Jag har fina håret, ja du gör. Ja, du frågar, vad tycker du om min nya hårfärg, Maria? Då svarar du. Nej, men jag älskar det. Jo, vad bra. En vit, ja, fantastisk lögn. När du hade skägget, då frågade du, eller ja. Sagt, då sa jag, nja. Ja, det, och då blev jag ledsen och rakade av. Det. Ja. Nej, du var så illa var det ju inte. Ska inte fara med osanning här från början. Okej. Okay, men så de lögner som spelar roll, eller som man pratar om när man pratar om lögnforskning till exempel, det är alltid lögner som är känslomässigt viktiga för lögnaren att de går igenom. Att det står någonting på spel. Okay. Det är då vi pratar om riktiga lögner. Okay. Och det är då vi börjar läcka signaler som ett såll. För de här vita lögnerna, om det inte står någonting på spel, då, alltså, om vi inte har någonting att förlora på, om någon förstår att man gled lite med den, då går det nästan inte liksom, att se. Ja, vad spännande. Jag är så himla nyfiken på det här. Vi ska göra. Jag har fått lärt mig, eller jag vet inte om jag tittar på för mycket dåliga filmer eller så. Men att man, när man ljuger, att man tittar lite uppåt åt ena hållet och lite andra. Det där är ju något av en myt. Och den kommer sig av att en gång i tiden så fanns det en idé som var bra då, som gick ut på att när vi har olika typer av tankar så rör vi ögonen åt olika håll. Och så byggde man en modell som sa att det ser ut så här. När vi tänker den här typen av tanken tittar vi åt det hållet och så vidare. Mm. Och grundidén till det där kanske är sann, men den där modellen är nog inte så sann. Men vad den sa var att när vi fantiserar, när vi är kreativa, tänker nya tankar, så tittar vi snett uppåt höger. Och det skulle då innebära att om du säger till mig att enligt den modellen att jo, men så här är det, samtidigt tittar snett upp till höger, då betyder det att, ja, fast det är det väl inte, för ja, nu hittar jag ju på. Liksom. Alltså, och då så föddes myten om att lögnare tittar snett upp till höger. Okay. Så men nej, det gör man inte. Sen brukar man också prata om just när det gäller ögon och ögonkontakt, att lögnare vågar inte se in i ögonen. Mm. Det är också en myt. Det stämmer inte. Nej. Så vad som istället händer, som är en av de här punkterna som vi ska diskutera, är att man som lögnare kanske istället tittar för länge någon i ögonen. För man så här, överkompenserar det där. Att jag ska minst visa att tala sanning. Ja, just det. Och så blir det obehaglig stämning ändå. Gud, hur kan du så här mycket om kroppsspråk? Därför att jag var så sjukt dålig på det. Så att jag var tvungen att ta reda på hur det där funkar. Nej, men vänta. Vi hade ju Mattias Ribbing här förra veckan. Ja. En som du också känner. Absolut. Och han var ju här för att berätta oss mer hur man kan liksom träna upp sitt minnesfunktion. Och han sa ungefär likväl. Jag var så dålig på det så jag var tvungen att lära mig det. Ja, men så är det. Men vadå, hur på vilket sätt märkte du att du var dålig på det? Jag var så totalt socialt inkompetent. Jag fattade inte hur man gjorde. Det här var när jag var liten, när jag gick i grundskolan. Jag märkte att de andra kidsen, de liksom lekte med varann och hade någon form av samspel där som jag inte förstod. Du var helt off då? Eller? Ja, jag var alltså kantig och envis och fyrkantig. De hade fått någon jävla manual som inte jag hade fått. Det var väldigt tydligt. Och sen så började jag fatta hur man gjorde den grejen. Då var de iväg och hångla med tjejer. Hur gör man det då? Jag var hela tiden socialt efter. Mm. Och då bestämde jag mig för att ta reda på det. Hur gör man? Vad beror det på? Hur tränar man? Mm. Och så inser jag att men om jag kan träna på det här, så kanske andra kan det också. Men kommer det naturligt för dig nu när du har lärt dig det? Ja, men det gör det. Det gör det? Det gör det. För det är ändå en del av vårt beteende. Det är bara att det var en dålig del av mitt. Okay. Ska vi ta och ge oss vid kast med denna fantastiska lista? Nu ska ni alltså få reda på hur man ljuger framgångsrikt eller då avslöjar en lögnare. Beroende på hur man vill ha saken. Ska vi börja med nummer ett här då? Mm. Ljug även med kroppen, för då är det ju så här att vi tänker oftast inte på vad vi gör med kroppen. Och det innebär att den är omedveten, det betyder att vi ljuger inte med kroppen, vi talar sanning med kroppen. Så ofta förråder den oss. Ett väldigt vanligt exempel på det är att man säger absolut, det tycker jag, men man skakar på huvudet.
Aha, att man gör motsatsen. Man gör det motsatta. Det kallas också det motsägelsefulla signaler. Mm. Eller man säger, jo, men jag tycker det är jätteviktigt. Och så rycker man på axlarna samtidigt. Så det här måste man tänka väldigt mycket på. Att man sänder ut samma signaler med kroppen som man faktiskt säger med ord. Det innebär att man måste ta kontroll över kroppen. Och det är otroligt svårt. För det har vi normalt ingen överhuvudtaget. Vi tror att vi har det. Men vi tror att vi, det har vi inte. Nej. Okay. Men gud, det känns bara att vi är bara ettan på listan. Gör att man ska vara koncentrerad man måste vara när man ljuger. Men så är det ju. Så det är ju fruktansvärt svårt att ljuga. Mitt största tips är därför att sätta dig inte i en situation där du behöver ljuga. Nej. Det är mycket enklare. Precis. Men sen har om vi livet inte kunde vara så enkelt. Ja. Det andra på listan var ju då där, även kompensera inte med blicken. Ja, just det. Blåstirra inte på folk. Inte på. Nej. Okay. Och det tredje, ta inte på dig själv. Det kan ju verka lite konstigt. Men så här är det att när vi ljuger eller när det blir känsla att stå på spel, då får vi en förhöjd nivå av stresshormon i kroppen. Något som dämpar stresshormon, det är fysisk beröring. Det är därför vi blir lugna av beröring. Så det är ett exempel på någon kroppsbeteende. Och då är det helt enkelt så här att om någon huvud, eller vad gör man? Du tar det på hud, så att det är ofta, det kan vara nacken, det kan vara armarna. Allt det här dämpar stresshormon. Och det här gör vi därför ganska ofta när vi, om vi blir lite stressade på lungan. Det ser man ganska ofta. Ja. Tycker du inte det? Det kan ju vara att det bara kliar lite, det måste man förstå. Men, så det vi letar efter när det här ökar, någon kanske sitter sådär hela tiden. Hela tiden och spelar på sin bringa. Ja. Då förstår man, sluta ljugning, ljuga. Tar du mycket på dig själv? Det har inte jag tänkt på. Nej, men förlåt, har du sett underbordet här? Det var inte under så jag med. Det här höll jag på. Men kan du känna igen det? Ja, nej, men det här, jag kände just bara det här att det var väldigt skönt. Liksom, man bara så här, stress, lugnande, klarar lögnen, det är därför vi tycker om att kramas. Vi blir lugna av det. Liksom. Mm. Så att, tänk på det. Jag vet inte att det funkar på sig själv. Det har inte jag utfattat. Men okej. En helt ny värld som öppnar för dig nu. Så kan jag få göra vad jag vill. Sen så har vi också en tendens att vi vill distansera oss själva lite från lögnen, vilket innebär att vi slutar prata om oss själva kanske. Vi säger inte jag gjorde det här, utan man säger man skulle kunna tänka allt, alltså så här, ta bort sig själv. Mm. Man flyttar i tid. Om någon säger vad gör du? Så svarar man jag har inte gjort något. Ah, alltså man så här, pratar i förfluten form istället för att det pågår nu. Fast man säger ju många gemen ju. Ja, det är som absolut ett sätt rent generellt för att heller inte stå för åsikter. Ja, men liksom det är exakt det vi är ute efter. Ja, okay. Precis det vi är ute efter. Att man slipper liksom vara för personligt nära den här lögnen. Nu kliade jag mig lite på kinden. Ja. Nej, det var du inte ljuger meningen för oss. Vi det betyder att du hatar oss. Ja, precis. Okej, okay, sista då. Ja, fokusera inte på lögnen. Grejen är att när vi har någonting vi ska ljuga om så blir vi ofta så fokuserade på det. Så det vi pratar om, det vi ska ljuga om, istället för att prata om någonting annat. Mitt bästa exempel på det är Richard Nixons berömda uttalande I'm not a crook. Mm. Vad han borde sagt var I'm an honest person. Istället för att han alltså fokuserar på det med att vara en skurk. Så han säger, jag är inte skurk. Istället för att säga, jag är en hedlig människa. Är det samma? Men jag gjorde inte Clinton och sa, I didn't do it. Eller någon sån här, I did not have sex with that woman. Ja, så exakt. Han, Och då tar man bort det här didn't och säger, du sa alltså sex med kvinnan. Eller så här, liksom, istället för precis så här, jag är trogen min fru. Precis. Hade sagt det. Okej. Jag kommer på fler exempel där nu. Men jag blir så himla nyfiken för att jag tittar på en sån här spionserie och då så får de lära sig så här hur man ska ljuga. Och då är det väldigt mycket saker som står på spel, liksom liv och död och sånt där för någon som frågar ut det. Då säger de det här. Först så här, enkla, så här, titta i ögonen och säger så här, titta alltid på näsan. Vilket jag bara känner så här, men det var ju enkelt. Men sen det nummer andra så här, tänk alltid så här att personen som frågar ut dig vet mindre än vad du gör. Du har ju alltid ett övertag. Du sitter ju på liksom, du har alltid ett överläge mot den som försöker liksom pressa ut dig. Är det här ett bra strategi för en lögnare? Jag skulle säga nej. Därför att titta på näsan. Nu tittar jag dig i ögonen. Om jag nu börjar titta dig i näsan så på dig, inte i näsan utan på näsan, känns det jättekonstigt, eller hur? Det saknas ögonkontakten här. Och då är det redan där känner att nu är något som händer här. Varför mötet? Ja, okay, så det är inte bra. Mm. Det andra är att du har övertaget. Hur kan man vara så säker på det? Dessutom är det ju så här att det, även om man har övertaget rent faktuellt så har ju då alla de här liksom känslolägena som finns risk att de pyser ut. Så att jag tycker nog att det där ska man vara väldigt försiktig med att tro att man har övertaget. Mm. Skulle du säga att folk liksom duktiga på att ljuga överlag, tycker du? Om det finns folk som är duktiga? Ja, och då är det så här, ju mindre empatisk förmåga du har, det vill säga ju högre upp på den psykopatiska skalan du befinner dig, desto lättare har du att få ljuga.
För det handlar om att vi läcker känslosignaler. Men när du säger kär, då låter det som djupt patologiskt. Det här är alltså ett skadligt beteende. Att man vill ju inte att samhället ska vara fullt av ljugapor. Så att lära någon att ljuga, är inte det ett sätt att förstöra världen? Det är fullkomligt förkastligt. Det är det, okej. Okay. Så nu har vi gett er nycklarna till att förstöra civilisationen. Ja. Men vi måste ju, innan vi avslutar, snacka lite om detta du gör med Morgan Alling. Ja, det var inte så länge sedan jag träffade honom. Då ska han lära mig att göra kullerbyttor här på slå ihjäl mig. Men okej, ni håller på med en föreställning på Maximteatern. Vad handlar den om? Ja, den heter Box och det är en föreställning som har premiär i höst. Så Morgan och jag skriver och han regisserar, men det är jag på scenen. Mm. Som är någon form av, det är ju en tankeläsning föreställning. Jag kommer ljuga så det sprakar om det. Så det är, jag använder mig av psykologiska tekniker, tekniker från trolleri och från teater för att få det att se ut som att jag har en övernaturlig förmåga. Jag direkt kan manipulera människor och styra deras beteenden. Vad läskig du är, Henrik. Ja. Men poängen är att ungefär lika mycket sant på scen som är rent tjuv- och rackarspel. Mm. Och jag är tydlig mot det, mot publiken, att jag kommer ljuga lika mycket som jag talar sanning. Det är upp till er att bestämma vad är vad. Finns det något du blandar in publiken på? Hela tiden. Oh, allting bygger på att jag drar upp folk på scenen och så händer det fantastiska saker. Okay. Så det är en väldigt, väldigt speciell form av mentalism kallas underhållningsformen. Mentalism. Det var vad skönt. Ja, det här vi pratar om mardrömmar och sånt där. Bara, upp på scenen, jag ljuger. Jag kanske inte ljuger. Du kommer aldrig kunna bedöma någonting. Jag manipulerar dig nu. Ja. Men det viktiga är att få folk att tycka att det är härligt. För annars kommer ingen till nästa show. Det är så det. Så vi kommer spela hela hösten. Jag hoppas du tyckte det var härligt, för vi vill att du kommer tillbaka. Jag kommer jättegärna tillbaka. Ja, vi måste prata om fler saker. Du, tusen tack för att du kom idag. Vi tar en kort paus. Vi ska ta en dragning i Postkodlotteriet och fantastiska Jessica ska hjälpa oss med detta. Vi rullar. Hej på er och hoppas ni haft en riktigt skön tisdagsmorgon. Och bättre kan det bli om du är en av dagens vinnare. Och det kan det vara om du bor i Uppland. Men då måste du också bo i rätt postnummer som är 18639. Och det ligger i Vallentuna norr om Stockholm. Gör du det, då har du precis vunnit 500 kronor per lott. Och bor du dessutom i den rätta postkoden som är CN, då har du istället vunnit 5000 kronor per lott. Grattis alla i postkoden 18639CN. Och för att den här tisdagen ska bli riktigt, riktigt bra så ska de personliga slutsiffrorna 313 på din lott. Då har du precis vunnit 50 000 kronor. Stort grattis! Var det inte just du som vann idag så har du en ny chans imorgon igen. Vi ses då! Dagens dagliga dragning presenteras av Svenska Postkodlotteriet i samarbete med hitta.se.